vi åkte dit för att du hade några saker. Så jag kommer visa vad jag köpt, typ. Jag kan ta dem lite i ordning. Eller alltså, de första sakerna jag kommer visa vad det är för att köpa. Men jag bryr sig. Men då tar jag, först var jag inne på apoteket Hjärtat. Då köpte jag en sån här. Och det är ett läkemedel för behandling av akne. Det står behandla och förebygga milt till måttligt akne. Så ut så här. Och jag har ingen aning om vad det kostar. För att jag har inte tittat på det här. Och jag tittar inte så mycket på hur mycket det kostar. Men jag köpte i alla fall på apoteket Hjärtat. Samtidigt när jag var där så köpte jag en sån här Wispy Clear Pink Grapefruit Facial Wash från Neutrogena. Den använder jag vardagligen, morgon och kväll. Så det är en sån behövde jag och det är Neutrogena. Gina. Ja, det står Helps Eliminate Spots and Blackheads with a Fresh Clean Feel. Och den luktar rätt gott. Vet inte riktigt hur min vardag luktar, men det luktar gott. Sedan så köpte jag ett sån här torrt lack. Torrt som gör att nagellacket torkar fortare och det kallas för Quick Dry Top Coat. Det var det jag försökte säga. Och det är apotekets egna märke Apollosophy. Apollosophy. Och det ser ut så här. Det är genomskinligt och det ska man ta över nagellacket så det torkar lite snabbare. Väldigt oljus nu, men och det första som jag har, så jag kände det var ju något. Sedan så köpte jag från deras ögon också på Apollo Selfie. Nail Polish Remove Pads. Och så står det enkelt och effektiv rengöring utan akneton. Så det här, det är som är små filtrar som man tar med sån borttagningsmedel för naglarna. Och det är 30 stycken i en sån här och jag vet inte hur mycket det kostar. Men det fanns så här. Den är nöjd med också. Och sedan för min halsont som jag har haft nu i 2 dagar snart, köpte jag Strepsils jordgubb smak. Det är första gången jag använder det här jordgubb, men vi får se. Och det använder jag när jag inte har sen, och det har jag nu, så det passar bra att ha en sån sån. Jag har inte smakat den förut, så jag har fått lite med goa. Och det är 24 tabletter som jag suger på. Och jag har haft dem förut. Sedan så går vi över till Kix. Och där köpte jag en sak. Och det var mascara. Ja, den kallas för Idin Minerals. Så står det Simple, Pure and Clean. Ja, och den har inte jag testat förut, så det ska vara roligt. Kan jag få kanske? Det här var inte mascaran, det var en sak som mamma köpte. Jag hittar inte mascara just nu, men jag köpte mascara och jag kan kanske
Jag lägger upp en bild på den på min blogg när jag hittar den. Men den köpte jag för på Kicks och jag har ingen aning vad den är. Men jag känner att vi kör vidare. Så då så kör vi en annan affär. Nästa affär är Gysia. Och där först köpte jag ett par byxor. Svarta byxor i storlek 27-32. Hit low, third steam. Och sen så har jag ett storlek. Men det ser ut så här bra. Och det är många stretchiga jeans. Och de här kostade 399 kronor. Och jag tycker att det var bra pris för dem. För de var väldigt, väldigt sköna. Här är baksidan. Och så ska vi se här. Ja, så då köpte jag och jag provat dem. Jag provat allt i affären. Sedan så köpte jag en lång, jag har ingen aning vad man kallar den, men koft liknande sak som hänger ner. I färgen grå och storlek XXS, alltså extra extra små. Och det kostar 299 kronor och den är också på köppriset. Så får man den, kanske ni kan se. Okej. Okay. Ja, men här är jag för fram. Den är väldigt lång och så är den bak. Nu har jag ett par biljetterna här. Och jag tycker att det blir jättekön, så kan man ha när man sitter ute på skolan. Allt som jag köpte på Gysia köper jag för hösten. Så jag ska ha i skolan. För vi köpte jättemycket i London, men det var tydligen för sommaren. Så vi köpte höstkläder och sånt jag ska ha när skolan startar. Som ni kanske ser med idag snart. På Gysia köpte jag också en sån här jättefin leopard med, vad heter det? Märke med leopard mönster, svart och grå i små. Och den kostar 99 kronor och den är väldigt fin, den är lite genomskinlig. Ja, men så är och den är jätteskön tycker jag. Den tänkte jag ha till mina svarta byxor, så jag köpte på Gysia också. Sedan så köpte jag här är den. Kickspåsen. På Kicks då köpte jag en mascara som jag sa. Så. Men ja, jag ska ta lite del här. Så. Men det blir fel igen. Så. Jag köpte en mascara för Clinique. Och ja, det är nummer 01 Black Onyx Lash Power Extension Visible. Och ja, vi hade lite svårt att välja. Om man säger så. Kaffar och mascara ner. Nej, men så här ser jag från partiet och det är från Clinique i nummer 01. Det vet jag inte just nu. Ja. Det är sån här man... Det är sån här enkel, liten borste på grund av att jag har ett små fransar nere, så då så vill jag komma till
För att jag hade en annan stol, jag kan visa en liknande. En sån här, så jag fick, och det är volymmaskara. Men det fick jag av en tidning, så då, den har jag haft väldigt länge. Jag har haft... Så. Det är väldigt mycket större borste. Och det var svårt att ta på underfransorna på grund av att det kom alltid ut att få här typ och sen här under. Så det var skönt att få den nya. Men nu går vi tillbaka till JC som vi avslutade på förut. Nästa plagg och sista plagget från JC är en skön soft tröja, långärmad tröja som ser ut så här. Skjortliknande när man stänger så det blir lite då. Det är med långa ärmar och man kan välja att vika upp dem. Eller ska man ha dem ute och jag tycker jag vill ha dem ute. Ja. Här ser ni hur man kan ha det vikt. Lite. Ja, fult. Men i alla fall i färgerna mörkblå, ljusblå, vit, rosa och svart. Och den köpte jag på JC för 299 kronor och det var nice ut. Så den kommer jag också ha till de svarta byxorna. Jag köpte mest kläder från till de svarta byxorna på grund av att jag behöver svarta byxor. Även har jag nya röda byxor också så jag köpte London så de kommer jag också ha. Såklart. Det var inte den sista saken för Jessica, för jag kom på att jag köpte lite smycken och lite sånt. Eller smycken och smycken, men ett smycke. Jag vägde mellan två olika halsband, men till slut blev det det här smyga halsbandet. Det är svart. Det är svart och silvrigt, alltså så är det svart här uppe också. Svart band och silverkedja när det knäppet då. Och det var det sista och det kostade 149 kronor och det var 50% rabatt så det blev 73 någonting. Jag är ju rolig just nu för jag att min hjärna är slut. Men det var allt jag köpte på Nova. Det var allt för den här halen och jag hoppas verkligen att ni gillar den. Ni kan gärna göra en tur på YouTube och gilla den på min blogg också. För där kommer jag skicka en länk till videoklippet. Jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon som sagt. Och jag hoppas vi ses i nästa video. Och den här halen, ingen aning vad jag skulle säga, men i alla fall, det var det jag köpte. Och jag hoppas ni gillar videon, det har jag sagt för 3 gånger, men jag är helt snurr i skallen och är trött. Men vi ses, hejdå!